Hej, Anders Forsberg heter jag. Jag jobbar som regionchef på Society i norra Sverige. Vi har väldigt många nya och spännande affärer och vi söker nya medarbetare till Luleå-kontoret. Vi söker dig som vill jobba med Java, vi jobbar med Microsoft 365.net eller test. Hör av dig till mig eller några av mina kollegor på kontoret i Luleå. Ha en bra dag.